Hej och välkomna tillbaka till en ännu en ny video och wow vilken video vi släppte förra veckan och ja, jag har inga ord för det. Underbart bara. Skulle göra det om igen och jag funderar på, ja, får se när jag kommer hem så ska jag fundera på. Jag ska kolla runt lite om det behövs köras ner mer grejer och sådär så kanske jag drar ner igen. Men i alla fall, nu är en ny video. Vi är fortfarande kvar i Polen. Det här tog tid, men redan på vägen ner så slog en grej mig bara så här att jag bara, fan, ja, Auschwitz-Birkenau ligger ju i Polen. Alla tror att det är i Tyskland bara för att det liksom var tyskarnas koncentrationsläger, men det ligger ju i Polen. Och så tittade vi på vägen ner, då var vi ju typ precis vid Auschwitz på vägen när jag sa det. Så, ja, då såg vi att det är ju typ på vägen liksom där vi åker, så att då sa vi, på vägen hem åker vi in dit. För det är ju, som jag sa det till en kompis också, man vill ju inte säga att det är en upplevelse, för det är fel ord att använda på ett sånt hemskt ställe. Men det är bra att göra, det är historia och lärdom. Att det får inte bli så igen. Så ja, nu sitter vi i sån här jävla kö igen med gräns, ja, betalstation antar jag där. Så vi återkommer väl när vi är där, eller om det händer något speciellt på vägen. Polackerna lyckas med ganska mycket, så det kan lika gärna hända något snart. Nu börjar vi närma oss Auschwitz här, det ska vara här när som helst. Vi tänkte bara vi filmar lite hur det ser ut runt omkring här. Jävlar. Allt är ju nedlagt här, så redan när jag kom in i byn som det här ligger i så kände jag bara så här. En jävla känsla bara här, nu är vi på ett ställe där det är typ den hemskaste platsen i världen genom historien. Det finns, här har de liksom gjort det värsta brottet mot mänskligheten någonsin. Alltså det finns säkert snarlika händelser som är lika illa, men alltså så här, det blir inte värre. Det är så vidrigt. Att det ens har hänt är ju liksom så här, det kan man inte påverka, men det får aldrig hända igen. Så att, där inne är det. Fan vad sjukt. Tänk på att här där vi är nu, här har det pågått. Vi är inte ens inne i det. Liksom bara av att tänka att den här utsikten har de här människorna sett. Fy fan, det är så vidrigt. Vi får ta av dig masken nu. Står det folk mådde när de, alltså så här, hur folk har mått här. De var så utmärglade, de som var här, så att ja. Vi kommer aldrig se någon människa som är så utmärglad förmodligen. Jag hoppas inte att se det. Fy fan. Ser du vad det står? Tusentals av de som var inne här, och de drog iväg då och jobbade hela dagarna ut härifrån. Sen kom de in tillbaka hit efter ett långt arbetspass. Och då bärde de med sig de som hade dött under dagen. Ja, det här är ju sjukt. Jag lyssnade på det här nyligen, men den där skylten har ju blivit stulen för inte så länge sedan. Av svenskar tror jag, eller svenskar var inblandade i den stölden. Och så fick jag höra att det står ju Arbeitsmacht frei, och det betyder väl typ så här arbete, frihet, något. Det ska ni veta nu när jag kommer in här, att ni ska inte tro att jag kommer ge er en jävla historielektion, för jag har dålig koll också. Nej, vi kan väl slänga in att vi hade försökte på en guidad tur. Men på grund av corona så gick inte det. Jag ska berätta en grej till här. Ser du att bet är upp och ner? Vet du varför den är upp och ner? Nej, för att det var väl någon som var intagen här som gjorde skylten. Okay. Och då satte hon, eller han, bet upp och ner bara för att liksom sabba till med någonting. Förstår du? Mm. Det enda jag vet är den här. Det dog ju mest judar här. Det framgår ju olika överallt, men det står ju liksom 1,3 miljoner judar har tagits hit. Nej, förlåt. Det är det jag menar, ni får ta allt jag säger med lite. Man kan googla. Ja, men det har kommit hit 1,3 miljoner människor. Och 1,1 miljoner av dem har dött här. Ja, men som säkert alla vet så dog ju över 6 miljoner. Och att tänka då att 1 miljon var på just det här. 1,1 miljon var här. Detta koncentrationsläger. Alltså, 1,1 miljon människor har dött här på den här platsen. Jävla vidrig känsla av att här var de liksom. Och här är det dräkter som de har på sig, titta. Kolla foton på folk. Det här är väl en typisk fångare, antar jag. Hur stora de var. Ja,
Och så här bodde de då. Så bara det jag tänkte så här, den här jävla jorden liksom. Det har ju liksom förekommit blod här. Tänk att det runnit ner här. Här har de ju hängt folk. Det är svårt att ta in att det är här de... Det är liksom, det har inte bytts ut så mycket här. Fy fan. Ja. Ah, fy fan. Tänk alltså det. Bara public execution. Tänk att folk stod här och tittade. Här har de stått och kollat när de hängde 19 stycken på samma gång. I den här rälsen. Det ser ut som en tågräls som de har satt upp där. Du vet så här, nu är det bara luft här. Det är ingenting som hänger här. Men här har det hängt döda människor. Ja, det är helt otroligt. Det går inte att tro. Men skyltarna är så jävla obehagliga. Stanna. Gör du inte det då... Vet du, det är också så här att bara kunna dö när som helst när man var här. Man har ingen aning om. Makten, deras liv låg liksom i någon annans händer. Jävlar idiot. Här får man ju fan ångest av att vara. Ja, jag tänkte säga, man får fan klump. Alltså, det är bara helt över hela sig när man går in här. Förståeligt hur människor har genomfört det här. Den här väggen är ju liksom... Men så, människor är vidriga alltså. Ja, människor är vidriga. Den här väggen är ju... Den har säkert många sett på filmer och sånt där. Han sköt dem ju ihjäl dem mot väggen. Vidrigt. Va? Alltså, så jävla sjukt. Jag fattar liksom att ta sig in här. Du vet vad som för sig går här inne. För det har liksom hänt säkert. Många här har bara sett sin familj komma in hit. Och nu vet att det gäller dig också. Och bara gå mot den här jävla väggjäveln. Man kan aldrig påstå att man har mått dåligt, det är så... Och just det att det är människor som har gjort det här, det är... När man kom ut här på rummet... Ett av sig. Sen gick de liksom ut här då. Sen sköt de mot väggen där. Här inne gjorde de sterilisationsexperiment på kvinnor. De använde dem som liksom grisar, försökskaniner. Man känner att man inte har någon värde kvar liksom när de använder den som en försökskanin. Det borde inte ske på djur heller, men ingen. Speciellt inte på människor. Tänk att du var på väg in här nu och skulle stympa dig. Det kan inte vara lätt att känna sig som en människa här inne. Nej. Här inne där vi är nu har det varit människor som har mått så dåligt som en människa kan må. Alltså man vågar typ inte säga nu att man mår piss av att gå här inne. För man känner sig så jävla dum. Nej, men det är ändå vettigt sagt att det känns som att jag har tårarna liksom. Jag hade det. De är bakom ögongloben på mig på väg ut hela tiden. Och så, det har ju börjat snöa nu när vi har varit här inne. Ja. Och det ger nog, alltså det stärker bara känslan. Tänk att gå här på de här markerna. Det är så jävla sjukt. När vi gick in genom skylten så var det liksom strålande sol. Ja, precis. Och nu snöar. Jag vet inte, vad spelar det för roll egentligen? Men det känns nej, bara, det är bara... Det känns, alltså, jag trodde... Folk säger ju det liksom att så här... Man sänker sig lite och var här. Lite. Vet, så här, det spelar ingen roll vad någon... Jag skulle aldrig kunna skratta här inne. Det är liksom så här... Alltså, det är en sån mörk plats. Så att... Det går inte att känna glädje här inne. Det är så vidrigt. Och dels det är också så här, jag kan rekommendera det så här, varför man kan lägga ut en sån här grej är för att så här, det kommer ju nya och nya människor. Det här blir ju längre och längre sen. Och det är viktigt att även de som är unga och tittar på mig, det finns säkert folk som inte vet om det här, som är unga. Och om ni vill ha någonting mer, där någon berättar mer i detalj vad som hänt här, så finns det på YouTube. Men om jag kan göra så att en person går in och fördjupar sig i det här, så är det värt det, den här videon. Och då är det ju varning för känsliga tittare. För att ju mer man sätter sig in i, ju mer man läser på alla skyltar här nu, ju sämre mår man. Man kan ju inte förstå ens här. För jag känner ju så här att så här, det de gjorde mot människor här. Hur klarar man ens av det? Så här, vart en bild av vad jag antar är på det här gruset. De slåss för att fånga upp soppa som de har spilt ut i det här gruset. Här är barn. Och om det går liksom, om det finns grader i helvetet, så är Josef Mengele det absolut värsta. Han utförde ju de mest sjukaste jävla experiment på. Han utförde det vidrigaste experimentet du kan göra på en människa. På barn. Proofs of crimes. Nu är vi i en byggnad som de har samlat alla bevis som finns kvar. Jag tror man kan inte fatta hur mycket människor som har dött här. Det här är bara glasögon. Och det är de man har hittat. Ja, men du,
Det är de glasögon de har hittat från de som hade glasögon. Och det här är ju proteser som folk hade och så här, hjälpmedel om de hade sjukdomar innan. Det är ju liksom en protes, en fotprotes. Och här är så här korsetter du har när du har typ ryggproblem. Skolios och bevara. Jo men alltså så här. Nu vet inte jag om det var värre förr. Men hur många har protes nu liksom? Ja, man behöver inte säga så mycket. Det talar ju för sig själv. Det är helt fruktansvärt. Det är så saker, jävla mycket skor. Och bara, de här har en människa haft på sig. En människa vars liv är lika viktigt som alla andra människors liv. Det är en bok som de har hittat i lägret. Som en jude har skrivit sina liksom... Han har bett i den här önskningar. På ungerska och hebreiska. Nu går vi över det området där det mesta dödandet händer då. Gasningar, de brände kroppar här och så har vi de här äckliga jävla tornen som de sagt och vaktade. Nu går vi in i riktigt jävla viderhål. En gaskammare och här de eldade upp kroppar, döda kroppar. Krematorium. Det här är vidrigt, det här är dödens rum alltså. Tänk att bara fyllas på här och de säger ingenting vad som ska hända heller. Alltså, du bara kommer in här med massa andra. De trodde ju att de skulle duscha. De trodde de skulle duscha, ja. De fick till och med handdukar och tvål för att de skulle gå in och vara lugna. Utan min cyklon B här. Och då, vet, tänk som SS-soldata. När det är klart med den här gasningen. Och komma in här. Och se liksom högar med människor. De har blivit knäpp av. Alltså, någon borde ju bara liksom säga, jag kan inte göra det här längre. Jag försöker döda någon. Det här är en glaskammare. Mm. De har liksom satt i system och döda människor. Förstår ni? Det är en fabrik. En fabrik gjord för att döda så mycket människor som möjligt och få bort kropparna så snabbt som möjligt. Så att de dog ju här. Där. Och så snabbt in här. Och bara skjutsa in kroppar i ugnen. De har liksom, någon jävel har suttit och planerat och byggt hur ska vi göra det så snabbt och smidigt som möjligt för att få bort kropparna. Bränna upp dem. Och suttit och byggt och ritat på hur det här ska se ut. Mm, de passar på. Vet du vad det är? Ja. Så är det där. Mm. Men du kan ju säga det på svenska. Ja, men de vet de fattar när jag säger amerikanska armén. Mindre. Det är sjukt att amerikanska armén kom hit idag. Ett jävla gäng som var klädda som militärer då. NATO antagligen. Det är fint att se liksom att det kanske är en grej man måste göra som militär i USA. Att åka hit och fatta vad fan som skedde här. Mm. Så de gjorde. Ja. Tog av sig kepsen här inne. Amerikaner är ju så fina med sånt där. Han kom liksom med kepsen på bröstet in här. Jag får ändå så här en värmekänsla i kroppen av att veta att de där är bra människor. Och de ska göra det de gör. Det är jävla vidigt att hava man fri. Mm. Där gick du in i döden. Mm. För turen är om du inte dog, vilket de flesta gjorde, så kommer du fortfarande in i... Det vidrigaste det finns, som finns. Alltså här, de kommer in där och får arbeta ihjäl sig. Dö av arbete eller dö av tortyr. Och se sina anhöriga och andra svälta ihjäl. Ja, det är ju... Militärerna här borta är ju från US Army. Jag skulle väl kunna fråga någon av dem egentligen, men... jag misstänker att de är i Polen. Det är väl NATO-styrkor. Så de är väl i Polen och bevakar och... är där ifall det skulle komma över till Polen så att det kommer ännu fler. Jag antar att de tar sig tid nu och vill se det här. Det är väl vettigt. We're in Poland right now. Part of the, you know, support our allies, you know, the thing happening on the Russian-Ukrainian border. But yeah, so we've been here for like a month and a half now, or excuse me, like a month now. Oh, so before the hell broke loose? No, you know how it's been building up for months and months. But before the actual invasion started, yeah, we were here. Yeah, we just came from Ukraine. We left... No shit, really? Yeah.
We went from Sweden with a van and left stuff for a family in Ukraine that has family in Sweden that we met. Yeah. So we went in there. Yeah, deliver. Are they staying for the time being? The guys in Ukraine? Yeah. I guess so. I mean, we got a group we have to catch up here. Oh yeah, I saw them. Thank yeah, no, you guys. Yeah, have a good day. Have a good one. Han som pratade mest där. Har du hört någon manlig röst någon gång? Ja, du blir lite skakig. Nej men jag menar alltså bara vilka jävla män. De där det är män, alltså hör du rösten på en och så här felfri engelska eller så här amerikanska. Felfri engelska. Jo men alltså det låter ju så jävla sjukt alltså eller hur? Ja, yeah, I mean the Soviets already had the gulag, right? Jag visste inte om jag var liksom en jävla mupp när jag frågade det, men jag frågade ju där om vill man bli en Navy SEAL eller vad är målet eller gör man bara det här för att ha gjort det och sen för att det, man gör det i USA. Nej men vet du vad det var? Nej. Han sa ju vi tre har prövat ta oss in till det och vi misslyckades, men han ska in där. Mm. Så men de skulle alla skulle pröva igen, hörde du det? De tillhörde Airborne, så de hoppade ut från flygplan, helikopter, det var deras uppdrag. Vi tänkte att vi skulle gå bort till det där stället där de hade lager för all cyklon B som de använde för att gasa ihjäl. Men jag pratade med en kille här nu och han sa att det stället brändes ner. För att när det här stället, när de befriade alla som var här och ja, de kom ju till slut. Det kom ju typ Röda armén kom hit och befriade alla judar och skulle lägga ner det här jävla skiten, eländet. Och då försökte ju SS, tyskarna, nazisterna, försökte ju bränna ner så mycket som möjligt. Och få bort så mycket bevis som möjligt. Men, fattar du? Då vet man ändå att det man gör är... För man, det är så man kan tänka också. De här människorna, SS, nazisterna, tyckte de att det de gjorde var rimligt? Eller fattar de att de gjorde fel men det behövdes bara göras? För om man ställer sig och försöker bränna ner så mycket som möjligt, då vet man ju uppenbarligen att det man gör är så jävla vidrigt mot mänskligheten. De visste att det här kommer ingen glömma bort någon gång. Ja, de vart ju befriade där till slut då. Men stället där de hade all cyklon B vart också nedbränt. Och massa andra hus då som de hade... Massa hus som de hade bevis i då. Papper, mycket dokument och kontor. Vilken jävla röst den hade, jag kan inte släppa det där. Nej, jag vet. Oh, yeah, so men det hörde ju. Ja, men den var hes. Jag tror det var... Drick varje gång. Så vilken hy han hade då. Så är det du som är lite små kanske? Små ja, smyg. Nej, jag tycker bara att de är... Slipade tänder så också. Jävla... Coola. Så jävla coolt med amerikanska armékillar. Helt sjukt. Mm. Och det var ganska många där inne. Och så. Du vet så här, jag vill bara kunna säga att jag har pratat med en sån där kille. Bara, yeah, so we're... Du vet, jag fattar det. Ja, men jävla det är... sjukt. Amerikanare som krigar. Jag vill att du vet hur gamla de var dock. För det är jävligt svårt att läsa av. Det kan säkert vara så här 01. Ja, det är det jag menar. Alltså, för de vid sidan av mig, han som stirra, han såg ung ut. Alltså. Jo, han lilla killen då. Ja, det är, jag kollar inte så mycket. Jag kollar på han nej, som pratar. Nej, men han var kort, det såg du. Såg du vad len hy han hade? Ja, men han men det är som du säger, vet du varför? För de är ute hela tiden. Och de sover säkert hyfsat bra just nu i alla fall. Då jävlar. För är man bara inne och ligger i sängen, då får man dålig hy. Men det är fan inte dem. Nej, fy fan. Nu ska vi åka hem med den här jävla rinkbussen. Vad menar du? Den har gått hela vägen. Ja, den går som fan alltså. Det är otroligt. Den här dörren flög upp förut, men den spikar vi igen så att det är lugnt. Det var ju alldeles lagom det där va? Ja, nu kan vi sätta oss här och gråta en stund och det här, andas jag ut. Jag tycker att alla människor bör åka hit. För det här är vidrigaste som har hänt någonsin, tror jag. Alltså här, det är en av de vidrigaste grejerna som har hänt i världshistorien. Och jag tror det är bra som människa att se det här och förstå. För det får inte hända igen. Det får inte hända igen. Ett tips liksom om ni vill ha något att göra när man sitter och åker långt i Polen är att försök säga allt som står på skyltarna. De har ju ord med bokstäver som vi aldrig hade satt efter varandra. Det... Nej, vad fan är det? Kommer jag in under här? Ja, säger du. Men det såg ju 2,5. Ja, du koll på hög där då. Jag är ganska bra på att säga det så att det låter som polska för mig i alla fall. Men du är inte så jävla bra. Vem har sagt att du är bra? Så det som står på skylten där är så här Kristjanov. Pröva du då. Säg Kristjanov. Kristjanov. Det låter mer som italienska, hör du det? Kristjanov.
kritsnja. Du vet, munnen blir bara... Det blir ju, ja men det är skitsvårt. Där då, vad står det där? På Spotsivigzi. Spotsivigzi. Nu ska vi till Svinoitsie. Svinoitsie. Och där ska vi ta en färja till Ystad. Eller vad, det är ju svenska va? Ystad. 60 mil till från Ystad till Stockholm. Sen ska vi lämna den här bilen, hämta R6an. Och sen är det typ 40 mil till Göteborg antar jag. Träsmak i Arsle, välkommen. Jag väntar på dig. Kommer klippa dig. Han vill bara att hans kuk ska synas överallt. Turen fortsätter. Värmepaketet dog i Krakow. Och nu har vi åkt kanske 25-30 mil, jag vet inte. Och jag pallar inte mer. Det är så jävla kallt om fingrarna. Alltså, det är inte heller bara så kallt som det skulle vara om den bara var avstängd. För det är typ som att den har hakat sig på AC-läget. Alltså det är full kyla hela tiden. Även fast inte fläkten är på. Så det är ju... Ilona kan i alla fall ha händerna nedanför Fiffi liksom, men jag kan ju inte sitta med båda händerna på Janne Lukas. Vi har haft så jävla mycket tur under den här resan annars, så det här var väl ingen fara. Det luktar lite bränt från det is, jävla kallt i bilen. Ingen mössa har jag heller, jag var fan inte utrustad för det här. Men vi sa det också, jag och Ilona, att vilken jävla flyt att det inte dog tidigare. Det kunde ha dött på vägen ner liksom, och så här, vad ska vi göra då? Du, vad heter den där filmen? Fast and Furious eller vad heter den? Du visste ju vad den hette, Ilona. Säg, han som växlar fram och tillbaka, fram och baka, och sen fortsätter han så. Han fortsätter så bortåt, alltså säkert en 15 växlar. Bortåt här, alltså växelgrejen är ju fan, kött ju ut ur bilen. Samsyn. Hej hörni, vi hade ju tänkt att vi skulle typ, efter vad det var i Auschwitz så skulle vi liksom spela in hela vägen hem och alla jävla motstånd vi stöter på jämt. Men vi glömde det mesta, men nu är klockan 29 på onsdag. Vi åkte till Ukraina, eller ja, till Polen, Ukraina i fredags klockan 6. Så det tog lite tid. Men nu är vi framme i Göteborg och tror ni det var något jävla gött att hoppa in i R6an liksom efter man har kört den jävla skåpbilen i typ 300 mil. Jag gnäller inte, den gick hur bra som helst egentligen. Synd att värmen inte funkade, det var lite tråkigt. Ibland när jag lämnar Marcus i fred för länge så... Man är ju väldigt bra på att roa sig själv. Så att det här händer ganska ofta och jag har aldrig lyckats få med på film. Så nu gör jag ett försök. Ja, nu har han slutat glida fram och tillbaka. Han såg faktiskt inte att jag filmade. Så han såg ju att jag gjorde något ganska dimmigt. Så nu kör vi igen. When my friends go, it was simple. When the end's low, switch the tempo. I got right, I got heart, I don't die, I'ma fight. I go down, bet I strike, I go hard.